Välkomna till Rosvalls. Idag är vi på Ikea Murcia, Sweden meets Spain. Vad blir mer svenskt i Spanien än Ikea? Nu är vi här i Murcia. Häng med! Och idag har vi laxen, det är ju perfekt. Vad blir bättre? Huvudrollsinnehavaren själv. Lax till vår fina laxcarpaccio. Här har vi salt, det blir väl inte så mycket bättre. Flingsalt, naturlig flingsalt till vår carpaccio. Och det är ju som man säger, salt är ju en väldigt stor smakförhöjare i all matlagning. Idag har vi köket Våxtorp med Tor. Det finns lite att välja på här om man säger så. Idag ska vi laga till en carpaccio. Vi har hämtat varorna nere i butiken på Ikea, lax, flingsalt och övriga saker. Och vi gör en twistad variant ifrån Rosvall. Vi använder inte pinnötter, vi rostar valnötter. Det blir pricken över hit. Dagens huvudrollsinnehavare på den här rätten, carpaccio, det är ju då laxen. Då har vi här, och så börjar jag då givetvis att slå på lite, det är väldigt lite olivolja. Och det finns olika valörer på olivolja här nere i Spanien faktiskt. Och de är ju, man kan verkligen titta i butikerna och försöka hitta en som är några år på nacken. Det gör en väldigt stor betydelse på smakerna. Och det är inte så dyrt här nere med olivolja. Men man kan finna väldigt höga kvaliteter för en väldigt billig peng. Nå, då har vi lax och olivolja. Nu ska vi på då lite rucola. Och det är väldigt viktigt när vi sköljer den här före. Rucola är ju också väldigt viktigt att man sköljer ordentligt. För att det är en stor smittbärare bland annat på salmonella. Många tänker inte på det utan förknippar den smittan med kyckling. Men det är sån här, rucola är den största smittbäraren. Så den sköljer vi riktigt noga. Sen givetvis flingsalt som jag sa. En stor smakförhöjare. Det är väldigt, väldigt viktigt att man har med på all mat. Nu säger salt. För att det lyfter upp det mesta. Kort och gott med det. Lite givetvis parmesan. Det är oerhört viktigt på det här. Och sen, som jag säger, då citron, givetvis. Det finns ju flera olika sätt att laga en carpaccio på med olika saker. Men grundbotten är att det är kallt. Det finns inga regler i det heller. Man kan lägga på precis vad man har egentligen. Eller vad man kör. Man kan köra med musslor, man kan köra med oxfilé, man kan köra med, ja, det man själv kan tänka sig äta helt enkelt. Så har vi nötterna. Många kör med pinjenötter då. Jag har då valt här, eller vi på Rosvall, att vi rostar valnötter. Nu har vi lite lunchbreak. Ska vi givetvis äta Ikeas berömda köttbullar. Det säljs otroligt många köttbullar per år över Ikea över hela världen. Och det ska vi verkligen smälla i oss här efter vårt digra filmarbete. Vi har fått 3 svenska flaggor. Vi har lite fruktdessert. Vi ska ner det hela med vatten. Välkomna till Rosvalls. Idag är vi i köket Våxtorp. Här på Ikea Murcia i Spanien. Där vi ska baka vårt fantastiska fröknäckebröd. Där vi ska bjuda besökarna på lite olika svenska tapas. Varmt välkomna till oss. Då har vi lite olika fröer blandat. Man kan ha vad som helst. Det här är pumpakärn och solrosfrön. Sen har vi linfrön givetvis. Som binder upp lite grann. Och sen har vi majsena. För att det ska bli glutenfritt. Och så tillsätter vi olja. Och sist men inte minst vatten. För att få en riktigt bra deg som man rör upp det. Väldigt enkelt, sen ska jag in i ugnen 150 grader 90 minuter för att baka av knäckebrödet. Och det kan man säga, det är lite lång tid, men så är det när man bakar knäckebröd. Det ska ta lång tid. Då driver man av försiktigt så här. Pappret ska ju inte med in i ugnen. Och sen får det helt enkelt gå in och gräddas. Så har man ett fantastiskt knäckebröd efter 90 minuter. Vi ska göra en klassisk gubbbröda som är kall potatis. Vi har kokt ägg, ansjovis, lök och olika örter. Man kan variera sig, det finns inga regler. En givetvis hemslagen majonnäs. Och så blandar vi ihop detta för att få en gubbbröda som vi lägger på knäckebröd och bjuder de besökande spanjorerna på. Hi, welcome to Rosvalls kitchen in Ikea. Here we have some Swedish specialties. This is gubbbröda, you must taste. You know, this is kind of tapas. You have tapas in Spain. This is the kind of Swedish tapas. Here we go. Thank you. Yeah, and now we see what you think about this. You like it? Yeah.
But it's typical is anchovies, is egg, potato, and red onion, mayonnaise, and herbs. And also in the, what can we say, the midsummer and the Easter and the Christmas we eat this in Sweden. But one question more, can you say gubbröra? Can you say gubbröra? Gubbröra. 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 Ah, nice, gubbröra. Delicious. Yeah, good, huh? Thank you very much. Thank you. Gubbröra. Hey, you go, Ah, thank you. Now we see what you think, huh? It's good, huh? Yeah. It's a typical Swedish tapas. tapas. Yeah. It's very good to see. From restaurant Roswell in kitchen Erinkea. Welcome. What's your name? Anna. Anna. Here we have the Swedish tapa, gubbröra. Can you say gubbröra? Gubbröra. Try to say. No? Gubbröra. Gubbröra. Yeah, you're good. Yeah. And this is very typical Swedish. Now we see what you think about this. I think you're gonna like it. Good, huh? Thank you very much, Anna. Have a nice day. Thank you. Thank you. En riktig svensk klassiker, skagenröra. Och det är Tore Wretman som uppfann den här rätten med Tor Skagen och han skapade den här röran. Och han hade i framförallt majonnäs, det är rödlök, det är dill och sen är det givetvis räkor. Tore Wretman hade också i lite pepparrot, men det har inte vi här idag på Ikea Mercia. Welcome. Hello, your name? My name is Peter. Your name is? Philip. Philip. Yeah, have you tried this? You know you're going to try a very special Swedish. This is Skagen, and we can compare to Spanish. It's a Swedish tapas. Right. Can you say Skagen? Yeah. Can we Skagen. Yeah. Now here we go. Perfecto. You must try this. You're going to love it. This is pure love. What do you think about this? It's this Yeah, it's a shrimp. and this. Yeah. But these shrimps is very important. They come from Sweden. This is most more cold water are from the North Sea. The shrimps in the Mediterranean Sea, the water is too hot, you know. Right. So it's definitely it's a very big difference with the taste. Very good. Yeah, nice. Thank you. Yeah. Thank you. Perfect.